Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy! I förhållande så klarade jag av två banor. Det var ju Shady Oasis och Magma Cone. Det var lite kvar i Shady Oasis, men ja, vi kunde inte ta den sista år. Men alltså, det får vi göra i något senare avsnitt. Men idag i alla fall så ska vi gå till den sista banan i denna världen, egentligen i Autumn Plains. Och det är Icy Speedway. Nu ska vi se om vi kan flyga också, det vore bra. Det kunde vi, bra. Då sa de, hoppar vi in helt enkelt till Icy Speedway. Och det här ska vara en... ja, en flygbana då kan jag tänka mig. Och det borde inte vara någon cutscene då. Nej, precis, utan vi kör på direkt. Och ja, vad ska vi göra egentligen? Lite oklart, ska vi poppa ballongerna kanske? Nu går det inte bra det här känner jag. Vi ska nog ta dem där uppe. Ja, det här går ju bra. Nu ska vi se, honom kunde vi ta. Vi kunde ta dig också. Vad är det här? Ska vi göra någonting? Ja, vi kan ta dem här också. Trevligt, bam, plus 3 sekunder. Det är väl alltid bra. Nu tar inte jag de här i någon ordning riktigt. Det känns som att jag bara åker runt, men så får det vara ibland. Vi måste liksom ändå utforska banan lite så vi vet vad vi håller på med. Det är väl ändå ganska rimligt liksom. Vi ska se, nu åker vi upp hit tydligen. Ja, det är väl inte fel kanske. Vad vet jag, det får vi se. Men kan vi göra så här eller? Ja, det kunde man. Nice. Då ska vi se, då åker vi igenom denna kanske. Varför inte liksom? Ja, vi kan väl åka hitåt också. Det finns ju lite sådana här portar vi ska in igenom och... ja, det här borde väl vara den sista va? Bam! Oh yeah! Då ska vi se, nu har vi lite sådana här... ja, jag vet inte vad de ska kallas riktigt. Sjöodjur eller någonting. Loch Ness typ. Lite sån vibe där. Jag missade dock en sån, så det var ju lite synd. Men då får vi väl jaga dem här. Egentligen vill man väl komma från andra hållet när man tar dem här. För då kan man ju liksom... ja, ta dem utan att behöva jaga dem. Och det är väl ganska... ganska behagligt. Nu missade jag en sån. Nej, det gjorde inte alls. Bam! Vi fick honom. Och då har vi i alla fall gjort två av de här fyra grejerna då. Och det är väl typ de två vi kommer kunna göra just nu så. Ja, det var ju lite synd. Men vi kör väl... ja, vi kör retry då. Okej, så jag har en plan och det är att bara åka emot liksom deras riktning så. Så borde vi ändå kunna ta... ja, vi borde kunna ta alla egentligen. Alltså, tycker jag. Men... det tog slut. Då får vi väl ta de här antar jag. Hoppas på att de inte tar slut liksom. Vi ska se, vi kan väl ta de här också. Men det gäller väl liksom att alltid ta något känner jag. För då har man ju en stor chans att klara det här tror jag. Så vi ska se, bam. Vi tar väl den här snubben. Och sen går vi vidare till de här drakarna igen då. Vi ska se, vi har 2 drakar kvar. Så vi borde väl se dem snart tycker jag. Nu fick vi dem 2, nice. 1 och så 2. Nice. Då ska vi se, nu kan vi ta honom då, bam. Då har vi en sån här snubbe kvar. Jag vet inte vad han är. Men vi får väl se om vi hittar honom sen kanske. Där är han, hur kunde jag missa honom, jag vet inte. Ja, boom. Då ska vi se, nu kan vi försöka oss på dem då tänker jag. Så ska vi se om vi kan hitta några fler kanske. Här har vi en, ja. Vi åker väl igenom den då, så upp hit nu. Det börjar bli lite ont om tid. Men jag tror ändå vi, ja. Alltså det gäller ju bara att köra, alltså det är lite så här trial and error här, det gäller ju att, ja, att ta så mycket man kan liksom, men ja, det är lite svårt att veta hur banan ska vara innan man har klarat den liksom. Så ja, det säger väl sig själv liksom. Men vi ska se, vad har vi de sista grejerna då? Jag ser, är det de vi ska ta med kanske? Det är det nog. Åh, det förklarar saken. Okej, då ska vi se, men då har vi det här nu. Boom, nice, vi klarar det. Det var typ 3:e försöket tror jag så. Ja, nice. 1:29, det var väl ganska bra. Men vi ska se, om vi kör retry nu. Då ska det finnas en orb någonstans här. Sen tror jag även det fanns en, om vi kollar de här skillpointerna. Jag tror det fanns, ja precis, Icy Speedway under 1:15. Det känns ju lite svårt, då måste jag slipa av 15 sekunder. Men, ja, det ska väl gå så, men ja, vi ska nog försöka oss på att hitta den här, ja, orben först, för det finns en orb. Men var kan vi hitta den är ju frågan. Ja, vi får väl leta runt lite. Åh, här är någonting. Jag ser Hunter. Jag ser Hunter. Oh, nice. Good job, Spyro. Looks like you're ready for a more serious challenge. How about a little paragliding? You're not afraid of heights, are you? Nej, nej, nej. Try paragliding. Let's do it. Great. I'll tow you behind my snowmobile and you maneuver through the rings. Don't miss any or we'll have to start over. Okay, fly through the rings. Okie dokie. 50 stycken ska det vara. Oh, wow, wow. Det här var intressant. Okej. Okay. Så, okej. Okay, jag kan inte gå mer åt vänster. Oh my god. Okej, okay, det här är typ hålla vänster eller höger känns lite som. Men det ska väl jag klara.
Så okej, vi ska se där. Jag tror inte jag missat någon hittills i alla fall, så det är väl positivt. Och det här kan bli svårt. Oh my god, okej, det där är läskigt alltså. Det där är väldigt läskigt. Men vi ska se nu, nu är vi ganska... Ja, vi har kommit hälften nu, så det är ju trevligt. Men vi ska se nu, den här är svår. Åh, oh, jag fick dem, nice. Jag vet inte hur jag har klarat det här hittills alltså, för det känns väldigt läskigt liksom. Men vi... Åh, oh, nej, jag missade en. Hey, I heard you were good at this flying stuff. Oh well, wanna go forward again? Ja, absolut, vi kör vidare. Okidoki, jag tror vi är tillbaka nu. Typ, tror jag kanske möjligtvis. Ja, men det är vi. Nu ska vi se, 35 stycken har vi nu. Det är väl ganska bra. Oh my god, det var där jag dog innan tror jag. What? Kom igen. Yes, jag fick den. Okej. Okay. Alltså det där är väldigt nära alltså. Men orden där är också lite farlig. Nu ska vi se. Nu tror jag vi har det här faktiskt. Om vi bara kan sikta in oss på den där. Sådär. Way to go, Spyro. You're even better than I am. Ja, jag vet. Tacka, tacka. Då får vi en orb alltså. Trevligt. Mm. Då ska vi bara försöka få den här... ja... Den här skillpointen då, det kan vara lite svårt, men vi försöker. Kom igen. Yes, vi klarar det. Huh. Ja, en sekund till godo. Ja, 1,1 då, men... Det räckte ju, så vi kör väl quit då alltså. För nu borde vi vara 100% klara med den här banan tror jag. Jag menar, vi har ju tagit skillpointen, vi har tagit alla gems. Eller, det fanns inga gems. Men, yes, vi har ju klarat den då alltså. Så, nice. Då ska vi se. Så, nästa bana är alltså då Gulp's Overlook heter den. Och det är ju själva bossen nu då. Well done, Spyro. Now that you have all 14 talismans, your guidebook can break the lock on the door and you can fight Gulp. Are you ready? Precis, så fight Gulp now. Yeah, bring him on. You'll have to jump down the hole in the floor to get to where Riptoe and Gulp are waiting. I can help you out a little bit. I tamed some pterodactyls from Skelos Badlands. They'll be dropping in objects that you can use to fight Gulp. Okej, låter bra. Så vi ska bara kolla här nu. Ja, vi är ju inte helt klara med Autumn Plains, inte heller Fracture Hills och Shady Oasis. Men ja, vi får ändå liksom köra nu här på den här banan. Men vi ska se, finns det någon sån här? Gulp's Overlooked, Perfect och Hit Ripto. Okej, okay. Då har vi koll på det, så vi hoppar väl ner då. Så ska vi se om vi kan besegra Gulp. Gulp, we finally made Avalar ours. You've earned a special reward. Gulp, what is it, boy? Oh, the fairy. Here you go. You singed my cape! Dragon, you are really starting to get on my nerves! Say goodbye, flame breath! Nope! Lunch time! Ooh, Gulp. Då ska vi se, hur ska vi besegra denna snubben då? Finish him off and you can have all the berries you can eat. I'm going to enjoy this. Ja, det är det va. Nu ska vi se, här har vi någonting. Oh, det var en låda, nu tog vi damage också. Då har vi inte klarat perfect grejen. Men jag är väldigt osäker på vad vi ska göra just nu. Ska vi typ göra så? Det funkar det. Vi tog dock damage själva också, så det var ju lite synd. Men, mm. Jag känner att kameran är lite wonky just nu, så det är ju kul, men okej, okay. Jag antar att, ja, det där är ju våran vän då. Men han droppar ju ägg, ah, yikes. Alltså det här var ju svårt känner jag. Jag dog till och med, mm, så kan det gå. Men det är väl ingen idé att klippa nu, för jag gjorde ju basically ingenting. Men kan vi få något nytt ägg kanske? Vore väl trevligt? Alltså det går inte att styra, alltså det, ja, det är väldigt svårt faktiskt, men vi försöker. Nu ska vi se, nu tog han sönder ägget. Det var ju inte så bra kanske. Men hur ska vi slå honom då? Ja, ah, vi ska ju slå honom med en barrel då är väl tanken. Men det kan vi väl vänta med lite. Eller ja, vi kanske kan köra på det redan nu. Kanske vi testar. Men bam! Ja, det var ju svårt faktiskt, det var svårt. Men okej, okay, vi ska se. Kan vi vänta på honom nu då eller? Så att du kommer hit. Hit med dig, noob! Kom hit med dig, boom! Det gick inte.
Okej, ja, denna bossen var intressant, det får man ju säga. Men kan du komma hit? Boom. Alltså, jag tar ju damage själv också, så jag vet inte riktigt. Ja, det är ju lite synd liksom, men vad ska jag göra? Jag vet inte riktigt. Vi ska se nu, kan det komma lite nya barrels? Det vore ju exemplariskt. Ja, det kommer ju lite sådana här, men är det barrels? Nej, det var en bomb. Oj. Ja. Är det, alltså, ska vi göra så, eller vadå? Jag antar det. Ja, det gjorde lite damage i alla fall, så det var väl någonting. Men, åh, de där är ju läskiga, så de är inte roliga, de. Okej, kan du droppa något mer nu? Ja, ett annat ägg. Eller är det samma ägg? Jag vet inte. Det är ju ett ägg i alla fall, vi ska se. Vad har vi ägget då? Vi har ju en raket. Ja, vi kan spitta ut den. Bam! Hoho, get wrecked! Men vi borde nog använt den för att hitta, för att slå Riptor då egentligen, men nu gjorde vi inte det. Nu åt han upp. Ja, nu fick han en HP. Oh! Jag måste ju äta den så att inte han får den. Aha! Det kan ju vara bra. Så, då får vi HP där, ja. Mm. Jo, men det är väl coolt så, men vi ska se. Nu skickar han ut mer såna. Vad får vi här då? Får vi en raket möjligtvis? Nej, vi får en till sån. Det är väl bra, men vi tar ju damage igen liksom, så jag vet inte. Ja, jag kommer igen nu. Boom! Men bro, jag tar ju damage själv också. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vet inte vad jag ska göra till det. Det är väldigt... Mm, det är ju lite bullshit kan jag tycka. Men vad gör han nu? Han... Ja, han är där. Vi ska se. Får vi något nytt ägg? Det får vi. Mm, vad är det i den då? En sån där. Den vill jag gärna ha. Tack så mycket. Där har vi en till sån. Alltså, jag vet inte varför den bara ger mig såna riktigt, men... Nu gör den det. Vänta, han får väl ingen HP nu? Nej då, det får han inte. Men vad har vi här då? Vi har... yikes, en till sån. I hitan, så. Alltså, det här kommer bli väldigt svårt sen när jag inte får ta damage. Det känner jag redan nu. Jag menar, jag tar ju damage hela tiden, så jag vet inte riktigt vad jag ska göra åt det heller. Så det kan bli lite tufft, men jag kommer ju försöka. Alltså, bro, han liksom, han calculator ju vart jag ska springa. Det är ju unfair, känner jag. Alltså, bro, kolla, han calculator det. Vad ska jag göra liksom? Jag vet inte. Ja, vi försöker bara klara av det här nu, så ska vi se om vi kan göra det. Det vore ju trevligt. Ja, nej, det går ju inte det här. Okej, ska vi pröva denna nu kanske? Att skjuta på honom. Kan vi sikta? Yes, det kan vi. Och så... Bam! Yes, vi fick en skill point. Det var ju bra, antar jag. Men, ja, jag märkte att vi har ju liksom roll. Och den är rätt bra, för då kan man typ dodgea, alltså, snabbare. Och sen märkte jag även att det är nog så smart att springa hela tiden. För man kan typ inte styra Spyro när man gör det. Så det är ju lättare att göra, alltså, det är lättare att bara typ rolla lite så här när det kommer sådana. Det tycker jag i alla fall. Men vi ska se nu, kan vi... Ja, det här blir intressant nu. Nu dog vi igen. Ja, så kan det gå. Okej, kom igen nu. Nu har vi en chans här. Vi har fått 4 HP på honom. Det är väl ändå helt okej, tycker jag. Men jag har kommit på en ganska bra strat nu. Jag menar, rolla var inte heller så jättebra, men om man bara liksom kollar vart han skjuter så är det inte jättesvårt egentligen. Det är bara dodgea då egentligen. Det är väl kanske lättare sagt än gjort, men det går ju liksom, så det är inget omöjligt egentligen så. Vi ska se nu. Får vi en hit för det där? Nej, det får vi verkligen inte. Oj, nu tog han... Ja, nu åt han upp den. Jaha. Okej. Wow, det där var intressant. Det där var riktigt intressant. Nu ska vi se. Nu gäller det att dodge här lite. Ska vi ta den där och så spit. Ja, det funkar det. Då har vi en sån. Den gick sönder såklart, för jag tror inte man kan få hits på, alltså, på så kort tid. Det är lite svårt. Oh my god. Ja, vi gick in i den där. Mm. Men ja, det är ju lite svårt när han skjuter 4 stycken såklart. Men när han skjuter 2 så är det ju ganska lätt nu, tycker jag i alla fall. Så... Det är ju trevligt, men vad får vi här? Vi får en bomb. Okej, okay, då försöker vi dodgea lite nu. Ja, det är inte... What? Okej, okay, jag tyckte inte att jag gick in i den, men... Ja, det tyckte spelet, så var det väl, antar jag. Nu hoppar han. Bra, då dodgear vi det. Han har 4 hits kvar. Ja, det ska bli väldigt intressant när jag ska klara det utan att ta damage. Det kommer säkert inte bli så roligt. Nu dog jag, va? Nej, inte än. Kan vi få lite healing också? Det vore ju trevligt. 2 healing till och med. Ja, det var ju trevligt, men jag måste ju kunna göra damage på honom också. Vi ska se, här får vi lite såna. Mm, det här är ju roligt. Ajajaj, kom igen nu. Boom. Yeah, en hit. Kan jag få den också? Nej, det kunde jag inte. Yikes. Okej, vi ska se nu. Nu kommer han. Boom. Get wrecked. Okej, nu har vi en chans här. Nu har vi en chans. Måste bara ha någon barrel någonstans kanske. Det får vi dock inte, så vi får väl överleva ändå på något sätt. Så där, då dodgear vi dem. Nu får vi grejer, okej. Då ska vi bara gå till dem då, och så ska vi se om det är något bra. Ja, det är en bomb, den kan väl använda så där. Det borde väl ändå spränga honom, va?
Jag vet inte, det funkar väl i så fall. Bam, två hits kvar då alltså. Då ska vi se, nu kommer han. Bort med dig. Okej, nu kommer de där igen. Det är ju Nemas problemas. Det kom 5 stycken, 6 stycken till och med. Oj, oj, oj. Det där blir svårt sen. Ja, vi ska se nu. Nu tog han sönder ägget, jaha. Det får han väl göra då. Nu vet jag inte vad som hände. Ja, boom. Ah, det funkade. Okej, en hit kvar nu. En hit kvar. Precis. Vi har ju dock två hits kvar, så det är väl bra, tänkte jag säga. Men ja, vi dör ju här. Det där är ju omöjligt att dodga. Okidoki, en hit kvar igen alltså. Och ja, han har varit lite snällare denna gången faktiskt. Men ja, det är fortfarande lite svårt. Jag har tagit två hits tror jag. Så ja, vi kommer inte få perfect liksom. Men vi kan nog ändå klara det här tror jag, om vi bara liksom håller ut. Vi ska se, det är en barrel, okej, bam. Jag missade. Ja, så kan det gå när man är lite stressad så. Vi ska se nu, kom igen. Nu gäller det att vi dodgar, sådär. Okej, ge mig något bra nu, vad är fåglarna? Där har vi en fågel, men han har ingenting av någon anledning. Ja, det är lite konstigt. Nu skjuter han bara 4 stycken dock, av någon anledning. Så det är ju lite konstigt, men ja, så är det i alla fall. Varför droppar han inget? De kommer med ingenting ju. Brö, jag tror det är någon glitch faktiskt. Jag tror jag glitchar spelet. Yikes. Okidoki, en hit kvar nu alltså då, igen. Och ja, vi ska väl ändå kunna klara det här tror jag. Så jag har blivit lite bättre på dodgen här nu. Det gäller väl att, ja, stå still liksom lite så. Och sen kan man ju gå bakåt också, vilket jag inte riktigt har gjort typ, känns det som. Men det kan man ju faktiskt. Och vi ska se nu, nu borde finnas ett ägg här precis. Och så gör vi sådär. Så ska vi bara överleva det här sista då. Så borde vi ha klarat det sådär. Nice. Ja, jag tog lite damage, men vi får väl köra om antar jag. Spyro, you did it! Whoa, Laura, where'd you come from? I was just outside the castle in Autumn Plains. The castle is now free again. There's no sign of Ripto. And since you've been around, the creatures of Avalar are finally starting to get along. Since you've done so much for Avalar, and since I know you've really missed being on vacation, we really wanted to do something nice for you. It's not much, but we hope you like it. Oh, wow, this is great. Aren't you gonna join me? No. I'd like to, but I've gotta go check on the professor in the Winter Tundra. He's still trying to fix the super portal so he can send you home. Oh, that sounds interesting. I think I'll just hang out here for a while and soak up a few rays. Hey, where did Laura go? I better follow her. Gulp defeated. Oh yeah. Men frågan är om det finns en värld till nu eller hur det står till egentligen. Jag vet inte riktigt. Vi får väl se. I think I've finally come up with a way to access the dragon worlds from the super portal. This power crystal should give us the extra boost that we need. Just a few more calculations to set it up. I think I have it. Excellent. Everything is finally ready. We're going to need a lot more orbs, but with the power crystal boosting it, the super portal should work again. So, you thought you had gotten rid of me. Well, I'm afraid not. I persuaded that fat bear Moneybags to sell me a few bombs. Quick, the power crystal! Don't even try it, book boy, or you'll be the world's smartest pile of ashes. This is just what I need for a new scepter. Hunter, do something, quick! Hey, give that back! Well, I tried. You little fools! After I destroy you all with my new scepter, I'm going to rename this place Riptonia! Yikes! Ja, det finns nog en till värld då. The adventure continues! Wow! Nu ska vi se, nu är vi i Winter Tundra World, precis, okej.
Ja, men ja, det var ju en skillpoint kvar då som sagt. Så jag tänker nog att vi ska... Ja, vi borde nog sticka tillbaka det så snabbt som möjligt. Men först måste vi nog liksom... Ja, vi måste kunna ta oss tillbaka på något sätt. Eller kanske man bara kan göra så här genom att trycka på... alltså... Typ så här på banan eller ja, så där. Travel. Ja, det kan vi faktiskt. Men vi borde nog snacka här med de här först. Så tjena. Spyro, Ripto's still alive. And he's locked us out of the castle. Even worse, he's stolen our new power crystal for the super portal. Åh nej, vad dumt. Men okej, okay, jag tycker ändå vi ska gå tillbaka och göra det. Så vi gör så här, vi syns när jag är klara. Yes, jag klarade det. Oh! Skill point acquired. Oh my god. Det var läskigt. ja, det där tog typ... Ja... 45 minuter. för ja, det var väldigt svårt. Jag menar... Det var det är väldigt lätt att ta damage av de där lasrarna, så... Mm. Nu bultar mitt hjärta kan jag säga, men jag tror vi ska ta och avsluta nu för... Ja, jag har spelat in i 1,5 timme. Jag vet inte om videon blir så himla lång, men... ni ska veta att... Ja, det tog tid i alla fall, så... Ja, jag tror jag nöjer mig så faktiskt. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt ska vi sticka till, ja, eller vi ska ju börja då på Winter Tundra World. Så ja, om ni gillade videon så bara in en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!